från Nasaret. Just han, snickarsonen från Nasaret. Det sägs att han ska komma inridande på en åsna. Vi ska smycka hans väg med palmblad. Han ska få en konungs välkomnande. Med palmkvistar ska vi smycka hans väg. Vet jag att han kan förvandla vatten till vin. Han kan få den lam att gå och den speten ska bli frisk. Judith, jag har inte sett henne på hela dagen. Jag vet inte, men hon har alltmer börjat hålla sig för sig själv. Har hon börjat tvivla? Tänker hon svika oss? Gud vet, hon har väl fått för sig att det är ett vansinne att sätta sig upp mot romarna. Men det är väl inte så konstigt. Vem tycker inte att det är ett vansinne? Egentligen. Jo visst, skillnaden mellan fiaskot och segern är hårfin. Att vi kvinnor följer Jesus kan lika gärna bli vår frälsning som vår död. Ja, eller båda delarna. Här kommer de. No, no.
För din skull tvingas ner knä.
bli bespottad, hatad, pryglad, smygad fast på trä. Vill jag förstå min djup och så fort. Vill jag förstå min djup och säg mig då, och säg mig då min djup, och säg mig då, och säg mig då min djup. Var är jag död? Om jag dör, säg bli jag mera känd än jag var förr. Tas mitt ord på allvar, Gud, om jag bara dör. Vill jag förstå min Gud. Vill jag förstå min Gud. Och säg mig då min Gud. Om jag dör, hur det är på ditt bud. Om jag dör, hur det är på ditt bud. Vill förstå, jag finns, förstå min Gud. Jag vill förstå min Gud. Varför jag dör? Tänk ifall jag dör förgäves. Du som är så vis, kom med en förklaring från ett höga paradis. Att jag ska slås ihjäl. Du tänker blott på hur och var. Men jag vill ha ett svar. Nå, jag ska för se på mig två. Han är fångad i sitt förhör. Han är fångad i sitt förhör. Han är fångad på sitt illa.
på. Varje plats som Jesus berör med sina fötter är för mig ett säkert ställe. Men lyssna på mig! Du kommer gå rakt in i döden om du följer pöbeln nu. Jesus leder mig inte in i döden. Jesus leder mig in i livet. Ert majestät, på nytt ni hedra mig. Herodes, han blev alltså trött på dig. Nu ber vi Rom att straffa Nazaret. Man döms till döden blott i romersk rätt. Så, korsfäst honom nu och sen är saken klar. Svara mig, Jesus Krist. Du har förts hit upp, fängslad och pryglad. Ja, ditt eget folk gjorde det. Och säg mig, var det rätt och rimligt? Hör du, judarnas kung, var är ditt rike? Se på mig, är jag jude? Jaha, inget rike här på jord. Jag går bort. Svara mig, Jesus Krist. Kanske finns ett rike för mig någon annanstans. Om jag bara visste var. Du är en kung. Har du sagt? Det är mitt fall att tala sanning här. Men säg mig då, vad månne sanning är. En vara synd och allt är relativt. Korsfäst honom! Vad menar ni? Korsfästen är er kung! Vi har en kung! Vi har Caesar! Men denne man är ingen brottsling alls! Det var en nyhet, ny lyder kejsaren. Det brast ju förr, men nu tyckte lydnad passa. Är något särskilt med den Jesus? Har inte ni Messias i massa? Svara mig, Jesus Krist. Se på er, Jesus Krist. En sån galen man, buras in bör han. Men därför ska han inte likvideras. En sån dum stackars man. Ingen kung, ej Gud. Säg ett brott han har begått. Korsfäst! Han hotar Jesus! Han är det här! Han hotar dig och! Han hotar kejsaren! Korsfäst honom! Korsfäst honom! Se människan. Se er en fallen kung. Vi lider bara kejsaren! Tvist om ni hycklar! Jag vet ni hatar oss! Vi lider bara kejsaren! Korsfäst honom! Jag finner icke att han är skyldig. Han är förvirrad, han vill bli hyllad. För att lugna er, ni odjur, ska han pryglas. Korsfäst honom! Korsfäst! Var är ditt hem, Jesus? Var vill du nå, Jesus? Svara! Du är i nöd nu. I fara. Svara när jag frågar. Jag har ditt liv i min hand. Hur vågar du visa utan att öppet fram? Du
har inte all den makt har. Kommer inte från ovan. Allt är förutsett. Där inget. Och sånt prat, Jesus Krist. Du är ohjälplig. Det hindrar dig att gå under. Dö om du så önskar, du envisa martyr. Jag tvår mina händer. Dö om du så önskar, du menlösa krake. Yeah.
Lasser! Förlåt! De vet inte vad de gör! Min ande!